Det jag tycker är viktigast med ett nobelcenter är att få en mötesplats mellan vetenskap, kultur och samhälle mitt i Stockholm. En plats där allmänheten kan inspireras av nobelpristagarnas insatser, där forskare från hela världen kan mötas och diskutera var forskningsfronten ligger idag och där vi kan diskutera hur vetenskapens landvinningar kan utnyttjas i samhället, vilka möjligheter, vilka styrkor och svagheter som de har. Det är någonting vi saknar och det är vad vi behöver för framtiden i, genom Nobelcentret på Blasjalmen. Blasjalmen blir inte platsen för laboratorier, de har vi här på, i, vid Karolinska institutet och Stockholms universitet och KTH och så vidare. E det är inte det vi behöver, och det är inte det vi kommer att få med Nobelcentret utan det är en mötesplats där vi kan berätta om vetenskapen och om nobelpriset. Blasieholmen är en fantastiskt bra plats eftersom den ligger mitt i stan. Det är nära till kommunikationer, nära till allt möjligt annat som finns i stan. Den blir idealisk, både för våra vetenskapliga konferenser och som en mötesplats där vetenskapen möter samhället. Vi som är verksamma inom nobel Kommittéerna och Nobelstiftelsen får ofta förfrågningar om man inte skulle kunna bygga ett Nobelcenter någon annanstans i världen, någon annanstans i Europa, Nordamerika, eh, Mellanöstern eller Ostasien. Eh, så att eh, passar inte Stockholm på så finns det säkert många andra som är intresserade. Vi behöver bättre möjligheter att presentera Nobelpriset för den svenska allmänheten och den internationella allmänheten. Vi att det vara de värden som Nobelpriset skapar för att kunna erbjuda en plats för forskare runt om i världen att träffas och för svenska folket att få veta mer om vad vetenskapen, författarskapet och fredsinsatserna handlar om. Kombinationen av priser för vetenskap, författarskap och fredsinsatser gör att alla är Många har ett engagemang i fred och världspolitik. Kanske inte så många känner till vetenskap, men sätter man sig in i det så inser man vilka fantastiska landvinningar som har gjorts i vetenskapen. Så de sprider intresse kring varann och för Sverige och Norge. Det är väl till och med så att Nobelpriset är fullt jämförbart med ABBA i kändisvärden runt om i världen.